dämpad stämning på börsen med kreditfrossa och Volvo-besvikelser. Men här i studion är det varmt och glatt. Välkomna till Börslunch. Gabbe och Elin är som vanligt ute och roar sig, så jag sitter här själv. Men jag sitter med absolut bästa tänkbara sällskap. Anders Roslund, analytiker på Pareto, och Mattias Isaksson, chefstrateg på Swedbank. Varmt välkomna. Tack. Det blir mycket verkstad idag, kan jag säga redan nu. Men jag tänkte vi måste ändå börja med den här kreditfrossan som sveper över världen just nu. Och börsen är ner 2% i Sverige. Jag misstänker att det har med det att göra. Dina reflektioner, vad har du läst, vad tänker du? Nej, men vi ser lite större reaktioner nu, men det med att marknaden har gått upp länge och man hittar ursäkter till att sälja. Och jag menar, det här kan ju vara ett orostecken, absolut. Det är siffror om dåliga lån och det är inget positivt i sig, samtidigt som då Trump pratar om avregleringar och dylikt. Liksom lägger man ihop allt detta så kan man ju klart måla upp ett scenario där det ser lite stökigt ut. Så att jag tycker inte det är något konstigt att vi får se reaktioner på det. Samtidigt är det ganska högt upp. Det kanske är så att börsen letar också själv till att få sälja. sälja. Det är det jag menar lite. Ja. Man hittar ursäkter. Vad säger du, Anders, din erfarenhet? Om vi nu väljer att måla fan på väggen att det här är en ny finanskris, vilket jag tror inte någon av oss kanske tror just nu. Men om vi säger så, hur de bolagen du följer, industribolagen, hur väl kapitaliserade, hur starka är de om man jämför med att gå tillbaka till 2008 till exempel? Alltså den stora skillnaden är att vi är ju egentligen i en lågkonjunktur nu, men vi har rekordhöga marginaler. Och de stora verkstadsbolagen är alla extremt välkapitaliserade. Det är ju ingen som har gjort något gigantiskt jätteförvärv eller så som belastar balansräkningarna. Så jag skulle säga att de är ganska väl förberedda. Bra, känns tryggt. Innan vi går vidare och pratar mer verkstad så ska vi dra några nyheter som har skett nu på morgonen. En av få vinnare på börsen, det är Vitrolife som stiger 6-7%. Det här är efter att Trump har varit ute och sagt att han vill öka tillgängligheten till IVF-läkemedel. Vi har som sagt ett par rapporter. Norion Bank kom in med en överlag stark rapport. Dessutom ett rejält återköpsprogram som kommer igen i Norion. Den aktien är däremot ner 8%. Det såg man inte komma när man såg rapporten. Avanza också ner på en överlag väldigt stark rapport. Dagens stora snackis är förstås Volvo. Den är ner rejält på dagens rapport. Först såg det ganska bra ut när man tittade på resultatet och intäkter tyckte jag, men sen var det oro kring orderingången som var svag och kanske också marknadsprognosen var ganska svag. Inte minst i Nordamerika men även i Europa, eller hur Anders? Ja, det finns ju förväntningar i marknaden och det räcker att titta på börskurserna om att vi är inför en vändning och att framförallt 26 ska bli ett betydligt bättre år än 25. Och då kommer Volvo ut och säger i princip ingen tillväxt alls på bygg- och anläggningssidan, vilket är för mig väldigt förvånande. Och ungefär detsamma på lastvagnssidan. Så att jag tror att det är en besvikelse, men å andra sidan kan man inte förvänta sig att de ska agera makroekonomer och tala om vart världen tar vägen, utan de kan ju bara utgå från vad de ser här och nu. Vad säger du, Mattias? Jag vet att du har ju skrivit och pratat mycket om regionala skillnader. I det här fallet låter det som att framförallt i Nordamerika men även i Europa. Hur ser du konjunkturmässigt på de olika regionerna där ute? Ja, men om man börjar, jag tycker Anders har en väldigt intressant punkt där, liksom, att de utgår ju från vad de ser här och nu, och vi, likt många med oss, förväntar sig den där vändningen, och jag tror fortfarande att den kommer att komma, men bolagen i sig har ju inte jättemycket för att liksom gå längst ut på trampolinen och liksom vara kaxiga i detta, så att man kan ska förvänta sig så mycket med det. Men tittar man just på det du säger, att USA är svagheter, jag tycker att det är det största frågetecknet kring både ekonomin som sådan, men även hur den kanske bedrivs då från administrationen. Det är relaterat till USA. Så att om vi ser lite bättre på Europa så tycker jag ändå det stöd i den tesen som utifrån det vi har från Volvo i det här fallet. Vi ska ta och lyssna på lite utdrag från vår morgonsändning när vi pratar om rapporten, och vår chefredaktör Anders Hägerstrand, tillika Volvo-konnässör, sa så här om rapporten och aktien. Sen är det ju bekymmersamt. Han skriver rakt ut här i rapporten, Martin Lundstedt, jag hade ju trott att han skulle vara ganska positiv till Europa, så jag har gått bort med det här. Han skriver så här: orderingången har dämpats i Europa.
Men efter den goda takten vi hade orderingången under första halvåret ligger vår orderstock på en god nivå. Så det är ju så, liksom, spontana känslan här i Europa också har tappat lite fart för dem då, efter den här, att de ökar produktionstakten och så i början på året. Så det är tufft, det är klart tufft den här rapporten. Det är tufft. Men det som överraskar Anders kanske framförallt, det är Europa. Eller? Är ni lika överraskade? Alltså, jag skulle bara vilja tillägga till det liksom att det som vi har fått från Europa och det som många bygger sitt hopp om liksom, starka Europa också, det är ju liksom olika satsningar, inte minst från Tyskland och sånt, men det tar ju tid liksom. Och återigen, då är vi tillbaka till det här, det kanske inte riktigt är Volvo som ska spekulera i när detta kommer slå igenom, men jag tror ju fortfarande att vi kommer se små tecken som är positiva till det hela, men det tar lite tid och marknaden handlar ju snabbt på det. Och får man då lite motsägelsefulla grejer, då blir det en reaktion åt det hållet, men sen kan det mycket väl komma tillbaka. Vi ska prata om fler kommande verkstadsrapporter, men vad är din känsla när du pratar med bolagen om konjunkturläget på de olika marknaderna? Vi har ju en väldigt stor tyngd av investeringsberoende bolag, så det är egentligen den globala investeringscykeln som är viktig för de svenska verkstadsbolagen. Och här kan vi ju konstatera att det är nästan på, inte all time low, men investeringarna är på låga nivåer i processindustrin, i bilindustrin, bygg- och anläggningssektorn. Så att egentligen kan man vända på det och säga, finns det någon tillväxt? Och det gör det. Och det är ju egentligen bara att gå till den svenska regeringen. Vad är det handlar om idag? Jo, det är energiförsörjning och eftersatt infrastruktur. Så att vi tror ju att elektrifieringen, både från tåg och framförallt på energisidan, den kommer att vara viktig de kommande 10-20 åren. Och det ser man redan idag. Där växer det. Och ABB är ju det bästa exemplet. De har ju nästan en 10% tillväxt där. Och det för oss in på att ta en titt på veckans rapporter där ABB sticker ut, kan jag nästan tycka. Ericsson var väl kanske det som verkligen stack ut. Det var ju en riktig kursrusning, kurslättnad. Men om man tittar på just ABB, intressant av många skäl. Det var ju en stark rapport, tycker jag. Men kursreaktionen var måttlig. Jo, men titta på aktiekursen. Varje gång jag pratar med kunder om ABB så säger jag att det är all time high. Och sånt är alltid svårt för investerare att gå in. Och jag säger nej, man får köpa den trend som ABB är med om just nu. Som är överlägsen det mesta vi kan se i verkstad. Så kursreaktionen var snarare ett tecken på att den här aktien var upp 40%. 40% i år. Ja. Och det är det största värdemässigt verkstadsbolaget på svenska börsen. Så det är ingen liten aktie. Mattias, det är väldigt intressant om man tittar, det är liksom datacenter, det är det nya modeordet i många rapporter. Det är AQ som kommer igår också och vi har fler på gång. Det är det som driver mycket av tillväxten. Ja, men om man då tittar på det här som Anders är inne på, liksom, och tittar på de stora trenderna, får vi stöd för att de här håller i sig? Ja, det får vi. Sen har vi haft en kursutveckling som vi har, en värdering som vi har. Jag menar, då är det klart att återigen att då blir det lite på något sätt att en sån här kortsiktig kursreaktion ska man nog inte hänga upp sig så himla mycket på. Men man kan konstatera att än så länge så är det ju rätt många bolag, oavsett om de då levererar starka rapporter eller svaga rapporter, som inte får några sådana här jättemycket kortsiktigt stöd. Men då är man ju tillbaka till återigen vad ligger i kurserna och sen får man titta lite mer långsiktigt. Och ABB är en tungviktare. Vad säger ABB då ut som första verkstadsrapport om verkstadsrapporterna framöver? Ja, det finns ju elektrifieringen, men där var ju förväntningarna höga och de levererade en orderingångsökning på 10%, så det var liksom tick in the box. Men sen var det elmotorerna som gick upp 17% och det var mer än dubbelt så mycket som marknaden hade väntat sig. Och dels var det tågorder, och det har jag pratat om, tåg är eftersatt inte bara i Sverige. Men plockar man bort det så var det en 7% ökning i orderingången för allt övrigt. Och en elmotor, det är en typisk investeringsvara i verkstadsindustrin. Överallt finns det elmotorer, så att jag sticker upp fingret och säger, nej men här är en konjunktursignal. Det här gillar jag. Och det är bra för resten av Atlas Copco att det finns små delar där man ser att investeringarna börjar ta fart. Någonting som jag tittar på, det var om man tittar på lönsamheten i ABB, drygt 19% i Q3, väldigt starkt. Det ska sättas i jämförelse med deras långsiktiga mål som är 16-19%. Och de säger väl att 2025 kommer man ligga i den övre delen av intervallet.
Jag vet att Q4 är säsongsmässigt svagare, men är man inte lite väl försiktig? Ja, alltså det är mycket projektaffärer som ramlar in precis i sista kvartalet och gör alltid det varje år. Och de projektaffärerna har alltid lite lägre marginaler. Så att jag är inte särskilt orolig och det finns alla skäl att man liksom varnar för det. Sen kan man ändå komma ut lite bättre, men man kanske inte ska guida för aggressivt heller. Vi ska även ta en titt på nästa veckas rapporter och kommentera några av dem. Det är verkstadstungt, minst sagt, vilket får oss också att prata lite senare om vinstutvecklingen som alla förväntar sig ta fart ordentligt. Men jag tänkte att vi skulle börja lyssna på vad Erik Karlsson från Aktieansvar sa när han besökte oss igår om just styrkan i cykliska aktier. När jag tittar på den här så känns det som att det är lite inprisat här, att vinsterna ska upp. Ja, men både penningmarknaden, kreditmarknaden och aktiemarknaden är ju överens att cykliskt är ju där man vill vara för att cykeln ska upp. Räntemarknaden, kurvan pekar rakt upp, kreditspreadar är supertajta och på aktiemarknaden så är det ju cykliskt som har gått superstarkt. Man brukar kanske vilja göra lite tvärtom. Vi kan ju titta på dagens rapporter, ABB, AQ. Det är inga fantastiska reaktioner för att vi har redan handlat upp det här. Mattias, du har en liknande graf som säger ungefär samma sak, det här med styrkan i cykliskt, och då är frågan, många är där, alla förväntar sig vinsttillväxt, hur mycket är inprisat? Jo, det är ju absolut, och jag håller helt med, men det ser vi på kursutvecklingen att det är ju förväntningar om att någonting ska ske. Men då är ju den här typen av tecken som Anders var inne på här tidigare om ABB, så man kan få, nu kan vi fånga upp det, om vi får fler av den, men då får vi bekräftelse på detta. Och då är det återigen, ska vi inte våga liksom lyfta detta ännu vidare då, och sen är det ju givetvis individuellt bolag för bolag, men jag tror ju den här typen av tecken har vi väntat på, för att det här året har ju präglats väldigt mycket av att vi hamnade ju i någon form av vakuum, inte minst relaterat till hela tullproblematiken och vad det får för konsekvenser både direkt och indirekt. Vad får det för konsekvenser för bolagen? Jo, men det är klart att man håller sig tillbaka vad gäller investeringsbeslut och konsumtionsbeslut för den delen. Så att jag menar, börjar vi se att det här börjar lätta lite nu, att man liksom vågar gå vidare med sina investeringsbeslut, så kommer ju det vara ytterligare en drivare i det här. Vad är din tanke kring att cykliskt har gått så bra? Om man ser på värderingsmässigt för industribolagen, är de högt värderade utifrån vinstförväntningarna? Man kan säga utifrån de vinstförväntningar vi har nu. Och då har alla analytiker någon uppgång nästa år, 26-27. Det har alla lagt in. Och då är det ganska rimligt värderat sett på de multiplarna. Och det tror jag alla är ens om att man är kanske 10% till. Men jag som har varit med ett tag vet att när man väl kommer in i cykeln så kommer det sista racet. Och det är exakt det du säger. När man ser att det här faktiskt materialiseras, då kommer prognoserna att behöva justeras upp för 26-27. Och så börjar man se någon ny lång cykel. Och då får man det här sista racet, och det är det som investerarna vet. Så de bryr sig inte om när vi analytiker måste springa ut och börja justera prognoserna, för de är redan där. Jag tänkte att vi ska titta på några fler bolag. Men det bolag. kommer, säger vi, och det är det som blir liksom finalen på den här cykeln. Och den kan ju ligga något år framåt. Och en stark cykel är som sagt det här med datacenter. Jag har försökt bundla ihop de bolagen som kommer i rapport och som ni också har nämnt i olika grupper. Och tittar man just på datacenter så tog man friheten att slå ihop Atlas, Munters och Wärtsilä. Ja, nu kommer vi gå på det här. Ja, du gör det för 17. Definierar det nog annorlunda. Ett är Munters, de har ju 40% av sin försäljning till datacenter, men där finns det en tveksamhet i marknaden. Vi kan prata om det sen. Nummer 2 är ABB som har 7% av sin försäljning, men 15% inom electrification. Och sen nummer 3 är Alfa Laval på värmeväxlarsidan som från ingenstans börjar se 10% av deras energidivision är nu värme. Så att det kommer också väldigt snabbt. Och sen har vi Wärtsilä som egentligen har 0 försäljning idag, men som gör förbränningsmotorer, gigantiska, jag skulle kalla det för dieselmotorer. Och de lämpar sig extremt väl att på väldigt kort tid, när man har akut behov av energiförsörjning, så kan man köpa ihop en sån maskinpark, driva den med naturgas, vilket man gör nu i USA. Och då kan du plötsligt få en boom
på den här typen av Men samtliga bolag kan ju då gynnas av den utveckling vi ser, indirekt eller direkt. Absolut. Ja. Atlas är egentligen inte specifikt så att säga inriktade mot datacenter, men sen blir det ju lite grann, de är väl med lite överallt, men inte specifikt på datacenter. Och Munters har väl då nackdelen att de har, AirTech är väl fortfarande nästan hälften av omsättningen och där går det ju inte lika bra. Nej, men det som är marknaden är tveksam till där, det är ju om deras teknologi är den rätta. Okay. Och de håller ju på med kylningsteknologi inom datacenter och ni kanske har hört om när Microsoft går ut och säger att de har en ny och egen teknologi. De är ju väldigt rädd för att ett bolag som Munters kanske tappar marknadspotential om en sån stor aktör som Munters fixar det här själva. Om man ska vara lite negativ här och lite bäsig, jag måste ju ändå försöka vara det, så det låter ju nu som att väldigt många bolag vill få någon form av koppling till den här starka trenden, datacenter och AI. Håller du med om det? Jag tycker man ser det allt oftare. Det är absolut så. Och, det är högst... och jag säger inte att de inte har det, men rent generellt. Nej, men det är högst rimligt. Och jag menar, men det är ju att generellt sett, och detta är en väldigt stark sådan, att försöka liksom, vara i de strukturella, långsiktiga, starka trenderna. Det är ju så bolag blir framgångsrika. Så att jag tycker inte det är det minsta konstigt. Sen kan vi konstatera att vissa bolag som då vill söka sig dit kanske inte riktigt kommer lyckas haka på trenden, så vi kommer att se misslyckade försök i det. Det ska vi vara på det klara med. Ja. Ska vi titta på en annan stark trend, hörni? Det här med metallpriser, guld och koppar. Och vi har ju då till exempel Sandvik och Epiroc. Kan man få upp en kursgraf och se hur de har gått? Och det som Epiroc, varför har inte de ännu större exponering? Borde inte de rent teoretiskt gynnas mer, eller? Nå, det är väl lite, om man kommer in på värderingen så är ju Epiroc en Atlas-avknoppning och de hamnade redan från början i EV/EBIT 20 någonstans, ett av de högst värderade verkstadsbolagen, och det var ju den positiva Atlas-smittan man har fått. Och då har ju alla under egentligen sedan Epiroc kom ut tittat på Sandvik och sagt att där får du ju till halva priset. Du kan köpa Epiroc och så får man hårdmetallbusinessen i Sandvik gratis. Det har ju varit ett tema i många år och nu i år så spelar det ut. Och då köper alla Sandvik. Och nu är nästan den här värderingsskillnaden som var nästan ett givet faktum borta. Oerhört intressant. De kom på måndag, Sandvik, som ensamt bolag, för mycket uppmärksamhet. Ja. Ganska höga nivåer. Det gäller att de levererar. Det räcker inte att komma in line, va? Alltså, det som dessutom är i Sandvik, det är att de har lyckats mer än vad Epiroc att kapitalisera på den här uppgången. Och det finns det många tankar kring varför Sandviks gruvdivision faktiskt går bättre än Epiroc nu. Okay. Men sen kommer vi i hårdmetallen och där har vi inte varit inne på, men det tidigt cykliska segmentet, det vill säga de som är underleverantörer, och det är ju Sandviks Machining, det är SKF och det är Trelleborg. Och alla tre har guidat för att tredje kvartalet ska det vara lite positiv tillväxt. Och nu har inte jag med den grafen, jag skickar den här till dig, men det är 9 kvartal av fallande volymer. 9 kvartal! Så nu äntligen så tror vi att vi har sett botten och det tidigt cykliska indikerar att vi faktiskt börjar se lite ren tillväxt i tredje kvartalet. Och jag tänkte på det temat tänkte jag lägga till en graf som du skickar, Mattias, på den globala vinstrevideringen. Ja, just det. Som ändå hör samman med det. Och om vi får upp den så finns det många intressanta detaljer i den. Dels om man är negativ säger man att revideringarna har varit negativa sista tiden. Är man positiv så är det men nu ser det ändå ut att stabiliserats. Och den första kommentaren på det då, om man är negativ, det är ju precis på slutet så ser vi lite där. Men den stora, om man ser bilden så är det ett ganska tydligt mönster då att vi har haft de här stora nedrevideringarna tidigare och de är liksom borta och sen har vi haft en kort period där det varit lite bättre och sen nu på slutet kan vi egentligen bara stryka ett streck över för det är så kort period och det är så små justeringar. Så att jag tycker taken här är ju att sannolikt så börjar det bottna ur och då tycker jag man får stöd återigen av det vi hörde om ABB tidigare, om det här blir rätt för gällande Sandvik med mer. Och det är ju den typen av signaler vi vill. Sen så är inte det samma sak som att även om vi får det så är det inte givet att Sandviks
aktiekurs stiger på måndag. För vi såg att den har stigit tidigare och jag menar, vi vet att kortsiktiga rörelser är en helt annan sak. Men får vi de tecknen, ja, det gör ju mig mer positiv på liksom medellångt till långt perspektiv. Och tecken på kanske att den största osäkerheten generellt har dämpats. Ja, exakt. Och då, det är ju det vi vill se tecken på. Och sen den kortsiktiga rörelsen, ja. Det kan vi se förbi. Jag känner att jag måste ändå få med innan vi avslutar Nibe lite grann. Och det handlar ju om konsument också som kommer. De kommer sent, då är det 14 november. 14 november. Och det som är kul med det är att ni har satt den till köp. Och då börjar jag, alltså det som har dragit ner aktien, rätt med fel, det är oro för konkurrens, varulager. Vad har blivit bättre? Egentligen skulle jag bara säga att värderingen har kommit ner så mycket, så att egentligen vill man ju rekommendera en aktie lite grann på det temat som vi har pratat om, att man ser någonting som förändras i efterfrågan. Och det gör man tyvärr inte riktigt i Nibe. Därför att det som har skett nu, det är att man har nått en botten på lageravvecklingen i slut och nu börjar man se en verklig efterfrågan. Men den verkliga efterfrågan i Europa som vi pratar om här är inte särskilt stark. Och det beror ju på att prisskillnaden mellan el och fossila bränslen, naturgas, är inte förmånlig. Det vill säga, naturgaspriserna är låga och elpriserna är inte tillräckligt konkurrenskraftiga. Och myndigheterna gör egentligen ingenting åt det. Det vill säga, man subventionerar lite, men man har ingen straffbeskattning på fossila bränslen i Europa. Så det är inte Sverige som sticker ut här med att vi har tagit bort det, utan det är ett globalt fenomen. Och konsumenten, nästa år, då jävlar. Ja, men alltså det ska ju, vi har ju väntat på länge och det är ju kanske absolut mest i Sverige och jag menar Nibe är större än Sverige, men det är konsumenten ska ju börja se en återhämtning, absolut, så vi bör kunna få ett stöd från det hållet. Det hoppas vi på. Vi är klara för idag, men innan vi lämnar det ska vi återigen göra lite reklam för våra morgonsändningar som fortsätter nästa vecka med anledning av rapportperioden. Vi sänder längre såväl vad blir det? Tisdag, onsdag, torsdag, fredag och extra långt torsdag och fredag. Där har vi de tiderna där det blir väldigt, väldigt spännande. Framförallt torsdag, fredag. Jag tror det kommer 40-50 rapporter och sånt där. Otroligt. Tusen tack för att ni har tittat. Jag önskar att ni får en underbar helg. Och tack till er som kom hit. Tack. Tackar. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Anders Hägerstrand.